Tryck på här först! Ja! Nu har jag detta spel också! Jag är Morin Simonsen! Här ska jag skriva klippa det! Woho! Kul! Jag ska klippa det. Stopp! Här Morin. Ska vi välja lite med det här? Kan jag ta den här? Den här? Den här? Den ska jag ta, välja. Såklart. Nice! Mjuta mickarna. Och jag har gjort roligt här. Kvinnlig karaktär. Kvinnlig karaktär. Inte ofta man får spela med kvinnlig karaktär. Det här är inte online-spel heller. Så det är bara offline-spel som jag kan köra med kvinnlig karaktär. Musik! Kul. Här, det är DLC. Nu kör vi! Oj, nu kör vi! Kul ska vi! Tryck. Man ska bara klippa gräset. Klipper man blommorna får man minuspoäng om klipp. Spelar man gräs och allt så vill man ha minuspoäng. Jag kollar de här på YouTube och kör det här spelet. Så jag vet hur man gör, hur man gör det.
Så när man trycker uppåt så åker den neråt. Och trycker ner så åker den upp. Det blir fel. Perfekt. Jag har faktiskt kört åkerskick på riktigt. Kul, vad roligt. Jävlarna.
Roligt! Roligt! Tankeoxe, tankeoxe. Han man spelar det här spelet med ratten. Med ratten. Kontakten fan. Kontakten fort som fan med ratten. Tryck fort som fan man. Som går och spelar. Ratten. Fort som fan ratten. Jag ska spela ratten.
Fattar du, men vad fan alltså. Hur var det då? Fel. Fast. Det är ju bra. Bra. Kunnat. Rattar och rattar. Omstart. Och rätt för att gå upp. Fan, rätt för att gå upp fick. Då ska jag. Nu är det rätt. Nu är det rätt. Nu är det rätt. Stopp. Spröd för. Att det är min spröd. Jag ser min spröd. Nej, ett spöt. Spöt. Ett spöt. Ett spöt. Ett spöt. Ett spöt. Nu har vi lagt. Lagt en spöt. Spröda sig fyra. Tack, mycket tar ut. Fick de ut. Nu fyra, jag vill fyra. Tack, jag har spröda, jag har inte. Det ska vara nästa. Ett svärd ska vara. Spirar.
Whoopsie! Thank you.
در حال بیدون با سیانسه تسکیت کفشه را نیمسان سانو دیمه تو برم کیوز گیرم سانو خانم سانو تیم افتاد با همین صدا با همین صدا با همین صدا هم صدا نمی صدا با همین صدا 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 با همین صدا Don't let me go. Choose the other. Choose the other. Peace. This is my mission.